Det är kvinnan bakom allt, brukar det heta. Jag är inte 100% övertygad. Men frågan är, finns det någon perfekt kvinna? Vi utredde det tillsammans med damerna i den här så kallade sexsekten från Dalarna. En av dem var vänlig nog att vända upp häcken och erbjuda mig att piska henne med påskris. Jag avböjde. Hade ni sex med åsnan också? Nej, vi hade varken sex med åsnan eller med några barn. Så det är en så stor historia så att den där, det är så mycket felaktigheter i det. Ja, ja, säkert. Får ni orgasm när den här gamla pissgubben gör det här? Det har alltså inte någonting med sexualitet att göra. Och där är den allra första. Vad har du, vad har du något att göra? Det är människor som tror att de vet någonting. Vi kan ju prova. Vi kan ju först ta reda på hur det är. Du sa att det inte har med sexualitet. Nej. Vad har det med att göra? Det har att göra med min personliga utveckling. Med att jag vill förändras, förvandlas på något sätt. Så ja, att jag blir röd om häcken skulle jag tro. Du vet att det kräver väldigt mycket av en kvinna att lägga upp sig på det sättet. Man är väldigt blottad, väldigt utlämnad då. Det kan du väl föreställa dig kanske? Du, och när man ligger där... Jag kan föreställa mig ännu värre saker. Ja. Jag vill helst inte gå in på det. Men berätta lite om det uppfostrande. Ja, jag var inte färdig än. Utan... Nej, men jag tyckte att du var färdig. Berätta om hur man blir uppfostrad av och få smisk. Just det, var det jag tänkte berätta. Jo, när man ligger där och får ta emot riset så ramlar man helt enkelt in i sig själv. Man kan inte hålla på med massa rollspel och tro att man är universums medelpunkt. Som kvinnan har en förmåga att få den uppfattningen om sig själv. Men man måste ju ändå fråga sig alltså, hur kan kvinnor som ni sitta och säga på detta viset? Det måste visa hur snett vårt samhälle är. Att överhuvudtaget kan blomma upp fyra kvinnor som säger att ni njuter av att någon slår er på häcken. Det är inte bara fel på er, det måste vara fel på den här mannen också. Men jag har inte ni har talat om hur ni har blottat er för att få smisk. Nej, det har vi inte. Det känns som att det är ni som sviker kvinnorörelsen faktiskt. Och ni ska ju inte säga att andra kvinnor... Ni vet att ni har utnyttjat barn, eller hur? Ni vet om att barn har förekommit i er rörelse. Och ni kan inte sitta här och säga hela tiden att det är lögn. Att allting är en lögn. Du får gärna komma hem till oss och titta. Jag vill inte, skulle inte vilja. Du får gärna komma hem till oss och se hur vi lever. Så ska du få se. En bra mamma kämpar för sin familj. För sina barn. Rätta till sina barn i samhället. Ja, just det. Med vad ni har gjort. Ni har tagit barn som egna barn till och med. Och piska. Varför piskas inte denna shejke? Varför är det bara han som ska piska damerna? Varför är det inte någon motsatt riktning? Och varför vet man inte vad han får ut av att piska? Det talas för lite om honom. Varför piskas inte han? Vi tror inte att det ligger i barnens grund att behöva bli risade.